Ja, nu snart tror jag vi får träffa Susanna. Nu är vi inte långt därifrån och det ska bli jätteroligt att komma till gården och se hur hon har det. Och se henne igen. Det var ett tag sedan. Min relation till Susanna just nu är att jag tycker hon är mysig tjej. Så det här ska bli jättespännande att se. Inför Susanne så känner jag att hon har fått mig på fall. Ja, jag är såld. Ja, man har funderat rätt mycket sedan man åkte ifrån slottet där. Första gången man kom hem så var man väldigt trött. Jag tror alla har smält det här lite grann. Det pirrar och det är fjärilar. Man känner sig lite som en 14-åring. Ja, själv så har jag väl inte listat ut egentligen några grejer som jag tänkte göra. Men vi får ju se. Det beror ju på hur det utvecklas. Det ska funka. Alla är trevligt och kul. Att sen får vi se vad som kommer ut i slutet. Men det är Susanne som ska göra ett val då. Så att... Hej, det är högsta som gäller! Kommer du ihåg den första gången? Då vi dansade till denna sången. Våra blickar de som mer än tusen ord. Ja, men landstid betyder väldigt mycket för mig. Det har varit, jag har dansat nu i 2 år och missa en gammal landskväll, det är väldigt svårt för mig, för jag tycker så himla mycket, mycket om gammal landskväll. Jag tror att du vill, så nu bjuder jag till. Vi gör det ikväll. Vi gör det ikväll. Nu har vi